Sam, vid det här laget så vet ju alla att du inte är uppväxt med svenska kultfilmer eller klassiker. Stämmer. Men har du någonsin varit på en charterresa någon gång? Det har jag faktiskt, Sebbe. Ja. Så det finns vissa saker här som jag eventuellt känner igen mig i. Nu har vi hållit på ett tag med det här segmentet som vi kallar för kultigration, vilket gör att jag som är uppväxt med svensk film och sett väldigt mycket kultfilm och klassiker tvingar Sam att se det som inte har tittat på svensk film överhuvudtaget på grund av sin härkomst. Mina föräldrar var inte speciellt intresserade av att kolla på svensk film när jag växte upp, tyvärr. Så att jag har ju missat en hel del, trots att jag älskar film. Ja. Så nu är det dags att ta igen det helt enkelt. Och du säger tyvärr. Det är en blessing and a curse, om man säger så. De flesta av filmerna vi har sett i den här serien har jag inte rekommenderat. Nej. Men det finns vissa guldkorn som jag ändå känner så här. Och en av klassikernas klassiker är Sällskapsresan. Det här känner ju jag till. Och någonstans hade jag fått för mig att jag hade sett den. Men sen så när jag började kolla på den så var jag så här, jag har inte sett det här. Nej. Lasse Åberg. Det vet jag vem är det. Varför jag vet det? Ja, det är en bra fråga också. Men jag har aldrig sett originalet Sällskapsresan. Men det har gjorts en del uppföljare. Ja, hur många är det? Ja, kan du nämna dem? Någon i snö. Snowroller. Någon på båt. Ja, Segelsällskapsresan tror jag den heter. Och en som jag eventuellt har sett. Golf. Den ofrivillige golfaren. Just det. Och som jag förstår det så... Vi är inte klara än. Ja, det finns fler. Det finns fler. Hälsoresan. Ja. Ja, och så gjorde de Stig-Helmer story om hur han då växte upp. Okej, så att alla... Och det har gjorts en musikal där Sven Melander tydligen reprisar sin roll. Ja, det är han som är fyllot. Ja. Det är alltså, det är samma universum. Alla de här, det är Stig-Helmer. Ja. Har Lasse Åberg spelat någon annan? Ja, alltså det kom ju en film innan Sällskapsresan som heter Repmånad. Där han spelar en karaktär som påminner om den här karaktären. Får du lov att vara en banan? Nej tack, jag är lite allergisk mot bananer. Jaha. Så att det är typ samma karaktär. Nu var det ett tag sedan som jag såg Repmånad, men jag har för mig att den är lite snarlik i alla fall. För att som jag förstår det så Lasse Åberg, han verkar vara väldigt så här vördad. Okej. Hur kommer det sig att en person helt utan charm, social färdighet eller uttalad intelligens kan bli så omtyckt? För att jag tycker om honom. Och jag förstår inte varför jag gör det. Det är som att han har en så här hypnos. Han är så spell. Han har sålt sin själ till djävulen. Och han kastar ändå en trollformel på alla som tittar på honom. Och vi bara automatiskt gillar honom. Jag kan flyga. Jag är inte rädd. Jag tror att det har lite att göra med svenskhet, blygheten. Men jag tror också det är för att han gör ingen annan olycklig. Nej. Det är ofta situationerna som han hamnar i. Han är ganska av ett tomt skal. Och när man sätter då det här skalet i olika situationer, även om det bara är en grisfest på Kanarieöarna, så blir det liksom så här, nej gud vad tokigt, vad kan hända nu? Och egentligen är det inte så jättemycket tokigt som händer. Det är liksom så här, han ska bjuda upp till dans. Och då blir vi så här, hur ska det här gå? Alla andra karaktärer, det är så här, det här är karaktärer som är skrivna för film, det är skådespelare som spelar dem och de gör ett bra jobb allihopa. Så har vi honom. Tur att man ska ha semester snart så man kommer bort ifrån det här ett tag. Jaså, vad ska du åka då? Men typ hade du frågat mig hur är huvudrollsinnehavaren i den här filmen? Vad tar han med sig? Jag hade bara, alltså... Böj och sträck på armarna. Det är svårt att förklara. Så. Ja, just det. Det är typ knappt som att man ser hans ögon. Ja, man ser mustaschen. Man ser mustaschen. Det är så märkligt. Ja. Men så här är det med herr Lasse Åberg, att jag tror att liksom han sitter inne och har trängt sig in hos väldigt många människor på olika nivåer i deras liv. Har man åkt tunnelbana till exempel, så är ju designen på de förra stolarna, det är han som har gjort det. Om du någon gång har tagit studenten eller liknande och fått ett ölglas med Musse Pigg, då är det han som har gjort den. Vet att jag har det hemma? Ja, jag har också det. Jag har också tagit studenten en gång i tiden. Men någonting som han är stor för och har varit stor för väldigt länge, även innan, det är Trasan och Banane.
Det barnprogram va? Ja, där han spelade Trasan. Sen tog de det här vidare och startade då en poprockgrupp som heter Electric Banana Band. Också hört talas om. Ja, och som är jättestora, Sam. Har du inte hört Sam? Jag älskar Maja, min Maja, min vitska lilla piraya, eller jag vill bo i en svamp. Där får jag kramp. Ja. Det har jag hört. Men Sam, vi brukar ju göra så här i Kultregation, att jag bara kastar ut frågan till dig. Vad handlar den här filmen om? Ja, det är lite olika människor som ska åka på en charterresa ner till Kanarieöarna till då en påhittad ort som heter Nueva Stockholm eller något sånt här, Nya Stockholm. Mina damer och herrar, det är kapten som talar. Vi flyger just nu ut över Atlanten. I bakgrunden så då försiggår någon form av så här att Stig-Helmer då, han ska smuggla med sig cash ner. 40 50 000. För att det är en annan karaktär som vill köpa lite land och bygga hotell där nere. Det här paketet nämligen. Ja. Så nu undrar jag ifall du skulle kunna ta det med dig. Och han blir lite småförtjust i en av de här 2 syrrorna som också är med i den här filmen. Men var ska bli kul att komma ner? De är syrror. Jag vet inte. Båda är rödhåriga. Utgår från de syrror. Och sen så träffar han på typ det bästa i filmen. Och det är Ole. Ja, den var lite väl stor den där. Ja, men dyr. Det jag har läst nu om Lasse Åberg, det är att han är sjukt noggrann när det gäller rollbesättningen i sina filmer. Så han har ju valt ut alla de här skådespelarna själv i princip. Och när han hittade den där jäveln, det var guld. Läste du om att det var en sån jumbo-pilot som gjorde looping? Ja. Looping? Ja. Med jumbo? Ja. 2 gånger. För som jag förstår så följer han med i resten av filmen. Jag tror att väldigt många förälskade sig i den här karaktären. Förutom då casting så är det ju faktiskt Lasse Åberg som har skrivit manus och regisserat och spelar huvudroll och allting. Han är ju ett geni. För sin tid, alla kulturformer han utövar. Så det är klart, sen så kanske han inte är världens bästa skådespelare. Nej. Eller kan spela andra roller än Stig-Helmer. För det tror jag inte riktigt han kan. Trasan och banan i alla ära. Men jag har inte hört om några andra stora roller han har gjort och vunnit Guldbagge för. Men han har ju vunnit Guldbagge för Stig-Helmer. Men inga andra. Nej. Och det, bara där tycker jag att det är tveksamt. Han vann ju en hedersbagge för några år sedan. Det förstår jag fullt för all konst han har liksom fått ut i Sverige. Men att få en för prestationen av den här karaktären vet jag inte om jag håller med om. Sen vet inte jag vilka som han liksom boxades med under den galan. Men... Va? Hur menar du? Så jag förstod det också så var Sällskapsresan, det är liksom en av de mest framgångsrika biofilmerna i Sverige någonsin. Ja. Jag tror fan varenda jävel gick och såg den här filmen. Och bara så här publiktrycket kring vem som ska vinna Guldbaggen kan jag förstå när det gäller att välja. Egentligen är det så här, jag har sett den här filmen, jag kommer inte ihåg jättemycket ifrån den, men en av de här filmerna som jag är uppväxt med det är Den ofrivillige golfaren. Det var en film som jag såg om rätt mycket när jag var liten. Okej, du har varit på charterresa och du är ju ändå uppväxt i Sverige liksom, och kan känna igen den svenska liksom alltet. Ja. Blir det kul? Tycker du om det här? Alltså så här, för det första, så här, om vi ska prata om att kolla på den här filmen idag så är den här filmen en tidsresa. Det är liksom charter på 90-talet eller början på 2000-talet eller whatever. Liksom, det var inte samma charter som den här filmen är. Nej. Och den här filmen, som jag förstår det är väldigt nära hur en charterupplevelse var på den tiden. Välkomna till våran ö. Sluta tänk på regn och snö. Det är ju en komedi. Men den är inte så här ha rolig. Nej. Utan för mig var det bara så fascinerande att sitta och titta på det här. Titta hur människor klädde sig, hur de såg ut. Vi heter faktiskt Storch och inte Stork. Jaså. Det är liksom ensamma människor som åker ner på den här resan. Och Stig-Helmer är ju typ ensamast av dem alla. Lite kul, det är en lite mysig film faktiskt att kolla på. Anledningen till att den här vann folks hjärtan tror jag var igenkänningen. Och sen var det karaktären och deras repliker. Det är inte riktigt min generation. När folk berättade varför den var rolig, var det en sån igenkänning för det är så här svenska beter sig. Jag förstod ju inte det. Jag tyckte det var roligt med fullgubbar som ständigt somnade överallt. Det var liksom det som, nu sover han igen. De driver ju väldigt mycket med svenskar. Alltså den här har ju också en undertitel. Vad är hela titeln?
Vad är det med de gamla titlarna? Anledningen till för att det är kul, det är för att det är så typiskt svenskt. Till att börja med att fråga om det finns svensk kaffe, som så här bara, för att vi vill inte dricka något annat kaffe. För andra, sen när har någonsin kaffe varit svenskt? Ja, det är inte så att vi odlar kaffebönor i Sverige. Nej, precis. Vi kan faktiskt skratta åt oss själva. Inte mot, men med oss själva på något sätt. Och jag har bott länge nog i det här landet för att kunna liksom känna igen mig i många av sakerna här också. Så när jag skrattar så skrattar jag ju delvis åt mig själv med. Ja. Eftersom mycket av den kulturen jag bär med mig, det är ju svensk kultur. Ja. Och att de åker ner och käkar julbord också vid poolen. Det är liksom en knykalas på en charterresa. Vadå, kan du inte fixa det själva, Suntrip? Och såklart den ständiga fyllan. Ja, absolut. Alla super hela tiden. Eller... Gud vad de super! Ja. Det är bra för magen. Jag antar då att det är för att göra narr av svensken på resa. Ja. Inte nödvändigtvis hur de beter sig hemma. Nej. Gösta bjöd oss på middag kväll, men jag sa att jag hade ont i huvudet. Ja, dricker du mer whisky så kommer du att få det i alla fall. I och med att den här filmen har några år på nacken nu, så blir det så här, jag vet inte riktigt vart satiren börjar och slutar. För vissa saker bara är, för att det är liksom, ja det är väl inspelat liksom 79 kan jag tänka mig. Så det är liksom 70-80-tal. Ibland kan det bara, shit, det där är så gammalt, men då driver de inte. Då bara är det. Ja. Driver de nu med svenskar, eller fick det här bara följa med? Halsbandet Ola har. Vad är det där? Du, det är till att ha pengar in om man svömmer. Han förklarar ju det för Stig-Helmer som att det här är en praktisk sak. Ja. Och jag vet inte om det var satir, för att jag kände ju igen det där. Jag har haft det själv. Ja. Och bara just den där jävla grejen. Nej, men det är det jag menar. Jag vet inte vart satiren börjar och slutar i och med att den här filmen har så många år på nacken. Så det blev nästan att jag på samma sätt blev så här, det där kul! Fast det där var inte ett skämt. Nej. Det där var 80-tal. Det är så det var. Ja. Och på tal om igenkänning. Stig-Helmer blir ju stoppad på flygplatsen för de ska gå igenom hans väska. Hej, vill du vara vänlig och peka ut din väska? Ja, det är den också det. När jag såg det, jag tror inte det andra tänker på det här sättet, men jag var så här, Stig-Helmer är den mörkaste av alla där på den tiden. Vill ni vara vänlig och ta av er skon? Random check på honom. Det är igenkänning från min sida i alla fall. Då fick jag reda på en rolig sak, och då att Lasse Åbergs mamma satt bakom honom på planen. Jaha. Skrattade du någonting åt skämten? Alltså åt komedin, inte åt nostalgin och allting, utan liksom var det en rolig komedi? Alltså, sådär. Jag tror jag garvade mest åt den scenen när Ole sitter framför den här syrran och gör trolleritrick. Ja. Alltså. Look, no hands. Det skrattade jag typ mest. Ja, men det är ju någonstans för han är den här roliga farbron. Ja. Som man som liten, man vill sitta vid hans bord, för gud vad rolig han är. Ja, han är så charmig. Ja. Och jag förstår varför hon typ så här faller för hans charm. Ja. För han är så här, han är liksom livet. Han bara lever och bara tycker det är underbart alltihop. Det var en grej som jag garvade åt. Den här mannen som ska köpa den här marken svart. När han letar efter det här paketet med pengarna. Och så kommer städerskan in och han lägger sig på golvet. Ja. Och hon står liksom där, buenas noches. Och så bara lyfter, buenas noches. Buenas noches, señor. Buenas noches. Det kommer in en till städerska i hans rum när han ligger i sängen. Limpios. Helt! Yes. Så du vet vem det är, va? Det vet jag vem det är. Det är Gösta Ekman. Yes. Han var på semester under inspelningen och frågade om man kunde vara med i en så här improviserad scen. Ja, han är utklädd till en städerska. Ja. Det är roligt. Det är roligt. Man skojar om att folk som drar till Arlanda eller liknande börjar dricka bärs på flygplatsen när man åker på resa. Här är det så här, egen medhavd sprit på toalettlocket inför resan. Ja. Är det någonting mellan er? Sluta nu. Stopp. Fråga om filmen var rolig eller inte. Och det finns vissa saker i den här filmen som är lite så här slapstick-humor. Ja. Och den tycker jag inte alls landar. Den har åldrats jättedåligt.
Avgång med SA till Köpenhamn. Linje SK403 till Köpenhamn. Utgång nummer 8. Scandinavian Airlines departure to Copenhagen. Flight SK403. Sen innan de åker iväg så dyker en karaktär upp på flygplatsen som precis har kommit hem från sin semester. Sulan. Tjena! Alltså, tjena bara. När man tittar på Sulan så tänker man så här, det här är en person som kommer vara kvar för alltid. Tjena bara. Läget? För fan, har du då? Jo, det är fint. Fan, har du köpt vin? Vin? Det är 80% i rom. En sak som finns med i filmen, det är ju lite gammaldags hederlig rasism. Exempelvis den här killen som kommer i en sportbil. De kallar det för en pizzaracer. Du, titta! En pizzaracer. Va? Man brukar kalla dem så på jobbet. Fast han är ju spansk. Så att get your facts straight om ni nu ska driva med det. Precis, get your racism straight. Exakt, men inte nog med att det är rasism mot en spanjor, a.k.a. italienare, det är också rasism mot smålänningar. De har liksom fått ändå en spansk person, jag vet inte om det är en skådespelare eller inte, att säga jävla smålänningar när en person då är snål. Jävla smålänningarna. Sen är Stig Helmer då också rasist mot en göteborgare, alltså Berras polare, när han säger så här. Kan inte du hjälpa mig att bära en Berra? Vad är det för snack? Berra hem, Berra. Jag vet inte, har du några citat eller någonting? Ja, men det där passpengar och p-piller. Pass, pesetas, piral och piletter. Och brit. Och det här citatet, jag tror att det är Berra som säger det på flygplatsen. Hur är det? Ja, vad fan, man var ju nykter i morse, men nu började ordna upp sig, vet du. Men ett citat som kanske inte riktigt är ett citat, det är ju en text egentligen. Det är ju Berras t-shirt. Kolla storken. Jag vill bara nämna en scen som jag tyckte var väldigt intressant och väldigt kul, för den är så jävla märklig. Och det är då när han ska köpa den här marken. Det är klart att de här bungalows, de är ju eftertraktade. Ska vi ta en liten runda imorgon när vi avslutar affärerna? Försäljaren bara fortsätter försöka sälja in. 64 kvadratmeter. Helt på det klara med att min klient blir nöjd med detta här. Bostadsytan. Vilken fantastisk utsikt. Vardagsrummet i Ska jag Jacaranda. hämta dig imorgon? De talar över varandra på ett sätt som inte är snyggt gjort. Det är inte snyggt gjort alls, men jag tycker det är så jävla dumt. Ja, det är jättedumt, men också så här, jag tänkte faktiskt på ljudupptagningen. Filmen har jättestora skillnader i kvalitet när det gäller ljudupptagning. Till exempel när de är liksom på Kanarieöarna så är det bra ljudupptagning. Men alla scener typ med Magnus Härenstam på hans kontor, eller vad det nu är, mottagningen, de är skitdåliga. Ja, det är rumsljud. Ja, exakt. Visst, alla människor är rädda. Rädslan ingår normalt i vårt försvarssystem. Och sen så säger Sebbe att filmen är ofarlig, och jag håller med till största delen. Men så här, hur de beter sig mot flygplanspersonalen, det är väl inte så jätteofarligt kanske. Det kanske man inte skulle gjort nu för tiden. Nej. Det är inte bra att lära små killar sånt. Nej. Sam, är det här en rekommendation från din sida? Det är en rekommendation från min sida. Det är så fascinerande att göra den här tidsresan och bara se hur det var förr i tiden med en film som absolut inte är dålig. Om man har sett så många komedier som jag har sett när det gäller amerikanska filmer och engelska filmer under min uppväxt, så blir det här en del av mängden. Men jag kan förstå varför det blev så speciellt i Sverige när det görs på svenska och handlar om oss. Nej, jag säger liksom, den här filmen är helt ofarlig. Ja, verkligen. Så att den här kan man visa för alla. Alla kommer ju inte förstå den. Det finns en scen dock där den här snubben som vill köpa land, han pratar om Magnus Härenstam och hans klinik eller vad han solar. Och då tänkte jag så här, fan, ni hade kunnat skippa punghåret. Ett julklappspaket. Ja, alla tullar ju varit barn. Ja, det är så här Kultigration går till. Har ni några egna förslag på svenska kultfilmer eller klassiker, så får ni jättegärna kommentera. Men innan jag gör det så får ni också väldigt gärna trycka på den här röda knappen där nere som heter prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade, och vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.